Hej, god morgon och välkomna till min kanal. I denna läggning ska jag ta ett tarotkort för varje tarotlek i planen. Jag kan bli guidad och dra flera och få lite vad jag blir vägledd till i läggningens gång. Alla mina läggningar har koppling till varandra per dag, men budskapen kommer ut på olika sätt. Och ta det som resonerar. Om det resonerar, det lämnar resten, tack. Ska vi se vad jag kan bli guidad och ta kort därifrån och även bakom gardinen. Så vi ska se helt enkelt vad budskapet vill säga i den här läggningen idag, mina vänner. Vad vill det här tala om idag? Vad vill det här tala om idag? Att vi är stjärnan i vår egna film. Vi skapar vår egna film precis som vi vill. The Star. Och på vägen dit så behövs det ta små steg för att gå in i läkningsprocess och ta hand om oss själva. Transformation. Då kan jag säga det så här att kopplingen, det blir en utrensning idag känner jag. Kopplingen till läggningen idag då, den röda tråden, är att vi kommer gå igenom en transformation. Från att ha levt efter systerbilden, brodersbilden, halvsyster, brodersbild, ja. Ta det som resonerar, lämna resten. Som är då den här Jezebels energin. Till att vi liksom går igenom en transformation nu till The Star, alltså stjärnan i vår egna film, skulle man kunna säga. Så vi kan säga att vi har levt lite i syster, halvbroders, vad du vill kalla det. Och nu kliver vi in i vår egna film, skulle man kunna säga. Så vi har typ skapat åt tidigare. Och det bekräftar du, Snowball, eller? Ja. Så nu kommer en transformation om det här. Från den här energin. Page of Cups. Vi har hållit kvar i någonting som vi inte ens behöver hålla kvar i. Det är inte vår skyldighet att förändra andras liv. Utan förändringen måste de själva göra. Och nu blir det här en transformation till vår egna inre stjärna, skulle man kunna säga. Och den här sista halvbrodersbild har försökt ta den här stjärnan ifrån oss. Vår födslorätt. Och nu tar vi tillbaka den. Eller hur, Snowball? Va? Snowball? Kom då. Ja, men kom då. Hej! Jag lägger läggning till människorna. Ja. Ja, har du något budskap? Va? Vad vill du säga? Får du sitta där på golvet? Va? Jo, hej älskling. Snowballs päls har blivit så mjuk igen. Ja, här har vi förlovning. Ditt kärleksliv fördjupas och går in i en ny fas. Det är på grund av att den här Jezebel-energin lämnar. För där har det bara varit obesvarad. Gud är trött på den här halvsyster, halvbrodern, vad vi kallar det i din situation. Eller vad som har varit den här tredje parten som du har skapat på repeat hela tiden. För att du har försökt rädda
någonting som du har haft gemensamt med det här liksom. Och då har det här mönstret följt med. Som har varit obesvarad kärlek. Och nu är det dags då att gå igenom den här transformationen och liksom komma in i din energi. Var fortsatt optimistisk gällande ditt kärleksliv och passion. Så Divine kicka ut den här energin för gott. Den är, alltså man kan säga att energin är ute. För vi lever inte så som vi gjorde när vi var vilsna. Och vilsenheten har handlat om det här. Och det är inte vår uppgift att rädda en vuxen människa som ska kunna ta hand om sig själv. Som lever i en fasad liksom och låtsas som att allt är jättebra. Och försökt stjäla vårt öde då. Stulit pengar, försökt se ut som oss. Ja, you name it. Och pratat och skapat rykte om oss för att höja sig själv och kunna stjäla ifrån oss då. När det är den här halvsyster halvbrodern som har varit Jezebel hela tiden. Och vi är Divine. Vi är Divine och därför så kickar Divine ut Jezebel nu. För gott. Det är dags för rättvisa. Och vårt hjärta kommer sjunga av glädje. Och vi kommer med in i den här passionen liksom. Japp. Så nej, det kommer bli en helt annan känsla att stiga upp på morgonen och när det här uppvaknandet kommer. Ja, ta hand om dig.